Då går vi ner i källaren. Det är ju inte ett skit här. Det är bara dead end. Måste man hoppa över här? Men det är omöjligt när det är dimma. Nej. Nej, det är på väggen. Det kan ju vara att den är... Ja, jag kan vara. Gås? Ramla hit! Nej! Ramla hit! Jag har en ratt i alla fall. Gerard är död. Japp, han... Vi stod och diskuterade om det gick och, så här, om det fanns någon sån här bjälke att hoppa på för att komma över ett hål. Och sen var han bara borta. Det var så läskigt att det bara blev tyst. Och så tittade. Och det var ju så dimmigt, jag såg ingenting och jag bara, Göran. Han är bara borsta. Tror du man kan hoppa där? Så bara, nej det där är ingen bjälke. Och sen blev det att jag pratade själv och så bara, Göran. Göran. En gång, oh jävlar, då ska jag bara leva hela tiden bara. Här är wow. Levande king. Oroa dig inte för mig. Jag vet hur man gör. Jag vet hur man lever. Wee. Bra. Ska vi ta bränd gången igen? Åh nej, jag är i vattnet. Skitfan! Han drunknar. Nej, jag har inte drunknat. Inte Moa drunknade. Nej, jag. Oh. Det var så super små sån här kryp ätar gubbe. Bjussblöja. Hörs medlemsblöja verkligen. Bjudblöja. Var du som sa att ni bjöd på blöja? Nej men nej, du sa att Seko bjuder på det. Ja, så sa du. Och du sa bjudblöja. Ja. Var ska vi åka nu då? Ja. Nu är alla månader utom den svåraste har svårt väder på sig. De lätta månaderna har eclipsed, flooded och foggy, så det är de värsta väderna. Åh nej. Men har inte ni sett en eclips så är det lite kul kanske. Ja. Oj, vad bra. Man hör det här ljudet direkt. Jag kommer ju bli uppäten på ett skeppet. Och den är här. Den är rakt utanför. Mer. Ja. Ja. Lever du, Victor? Nej, döda. Där är vi.
något vill jag få med mig. Jag trodde Victor var död för att jag pratade i walkie-talkien. Jag bara, lever du? Han svarade inte. Jag bara, okej, jag ska få med mig en pryl. Jag tänkte ändå jag kanske skulle hinna springa in innan hunden som är där. Oj, fuck it, man. Ah. Måste den vara borta nu? Ja, oh, Victor, den är inte det. Little did he know. Åh, oh, den får inte vara kvar, lejonet. Måste den vara borta nu? Måste den ändå? Oh, bless his heart.